Sådär. Sådär, nu tar jag en liten paus här tillsammans med min matcha latte protein milkshake. Det här är bästa mellanmålet när man har bråttom. Trust me. Om man tycker om matcha. Vilket jag gör. Jag dricker matcha under sommaren eftersom man kan laga till någonting som inte är varmt, men jag kan använda en massa getmjölk, så att jag tycker det är härligt. Och honung. Jättebra pausmat, mellanmål. För jag vet inte om du har märkt, men det finns så mycket bär. Så mycket bär! Jag har idag varit ute i blåbärsskogen och därför ser också mina händer ut så här. Så under naglarna. Jag har tvättat händerna, tro mig. Men det är så här. Ganska bra får man loss det. Blåbär kan man få loss med citronsaft åtminstone. Om inte tvål hjälper. Ja, men jag har plockat blåbär med en mamma. Och ja, det finns så mycket blåbär ute i skogen nu. Jag har ett alldeles nytt problem när det gäller blåbär. Eller bär generellt. Jag har aldrig haft det här problemet förut. Och det är nämligen att vi inte har ätit upp alla bären som vi har i frysen. Och det är typ första gången någonsin. Ja, så nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra med alla bär som jag ännu har kvar i frysen. Men jag tror att jag ska koka saft på dem. Det tror jag. Men nu ska jag fara ut och plocka alltså hallon här på gården och körsbär. För nu helt plötsligt så finns det ju bara ett överflöd av allt. Det är som så märkligt att först i början av sommaren känns det som att ska någonting börja växa alls? Det är liksom, jag har alltid samma inställning att nej, men att börjar det överhuvudtaget växa och ska det här bli till någonting och kommer plantorna fylla ut här och så vidare. Men sen så blir det bara liksom ett överflöd. Jag vill bara visa hur det ser ut här i min örtagård. Det är som bara helt smäckfullt med allt möjligt. Men jag är så glad åt den här isopen här på kanten. Den blommar inte än, men jag är så glad åt den. Den är ju frösådd. Jag beställde en hel massa frön. Och här började. Den här ska ha rosa blommor. Den hette ju någonting sånt. Jag kommer inte ihåg vad den hette, men rosa blom i alla fall. Så jätteglad över den. Doftar gott också. Och sen finns ju mina stackars lökar som jag tryckte ner här. Liksom innan till, så det är bara så fullt. Ringblomman började frodas. Och den här gurkörten är ju helt fenomenal på att växa till sig. Och den har ju tagit över alldeles för mycket här. Stackars lilla tagetes där. Gurkörten tar över. Men bina älskar ju gurkörten och därför har jag inte hjärtat att ta bort den, för jag vill ju att mina söta små bin ska ha massor att äta. Så ja, jag har inte haft det lätt här nu i sommar, så att jag vill att de ska få ha gott om mat. Salladen växer och frodas. Krassen växer och frodas. Den här koriandern här håller på att gå i blom som man ser. Men det gör ingenting. Då kan man samla frön av koriander liksom för att använda. Eller sen kan man helt enkelt låta den frösa sig här själv.
Kändes som en evighet. Men nu har äntligen luktärten börjat blomma. Och den här fina klematisen som jag köpte i år. Så jag hoppas att den ska växa sig stor och fin här. Och komma tillbaka varje år. Jag har underbara trädgårdshallon här som heter Maurin Makea. Så Mauris söta. Och de här är verkligen toppen. Jag har nu fått skörda av dessa i en vecka ungefär. Och hallon är ju underbara på det sättet att man kan plocka typ varannan dag eller sådär. Det räcker, man kan också plocka varje dag, men då är det ju mindre att plocka alltid när man plockar. Och det är så härligt att man inte måste plocka allt på en gång, tycker jag då. Naturligtvis så blir det en förlängd period då man ska skörda. Men hallon är ju typ bäst. Jordgubbar, hallon, också blåbär. Men blåbären plockar jag i skogen och då plockar jag ett enbar i taget liksom. När man väl en gång tar sig ut i skogen så vill man ju plocka och inte genast springa hem igen med ett enbar för att, eller liksom med bara lite för att, ja, alltså för mig då, jag går till skogen här intill och men, det är någon fluga som vill kyssa mig. Ja, jag går ut i skogen så att då känner jag att när jag väl har lagt en del tid på att gå, så då vill jag plocka så mycket som möjligt. Men hallonen som är här på gården, jag har också vildhallon där i andra hörnet av gården. Så det är härliga att kunna plocka bara så här varannan dag och därför tycker jag det är härligt att ha en massa bär på gården. Jag brukar göra så när jag plockar hallon här, att jag kollar att de är fina direkt, så behöver jag inte kolla igenom den sen när jag kommer in. Och finns det någonting som är dåligt, som den här ser inte bra ut och det här är ett vildhallon som har kommit in här, så då har jag ju mina höns här då. De ska få det. Gott, gott. Det här är alltså här in till vår gamla kompost. Och här har jag nu hönsen för att rensa upp lite. Kolla, där har de grävt små gropar åt sig och håller på. Nej men. Hallå! Hallå! Alltså. Den här är alltid på fel sida. Hallå där damen! Ja. Och ta och fånga henne då. Jag ska fånga hönan alldeles strax. Eller ta in henne, men kolla. Åh, vilka fantastiska bär. Så här kollar jag bara att de är okej. Är det någonting dåligt där så kan jag slänga det till hönsen eller kan jag bara släppa ner det eftersom jag har en höna som går omkring och pickar här. Men jag brukar alltså göra så att jag plockar den fina genast. Så då behöver jag inte rensa sen. Då går det liksom smidigt. När jag kommer in så slänger jag den bara i frysen direkt. Där springer en. Den här gråa här. Det är en av årets kycklingar. De börjar bli stora. Eller hur, tuppen? Småttingarna börjar bli stora. Kom, kom. Kom.
Då fick jag äntligen in hönan. Det är spännande varje dag att bo på landet. Här var några riktigt dåliga bär, men det blir bra för hönsen. Är det lite mask så det är ju bara bonus för hönsen liksom. Mera mask till hönsen. Mer protein. Haha. Nice. Det är bra att det finns fördelar med allt. Sådär ja. Nu har jag plockat så här mycket hallon. Men nu ska jag ännu gå till andra hörnet av gården här där vi har, alltså där borta har jag mina trädgårdshallon och det är 4 meter ungefär som vi har av trädgårdshallon. Liksom en rad så att man kan gå på båda sidor. Och sen här på andra hörnet av gården så har vi en hel massa vildhallon. Och jag vill ju plocka dem också naturligtvis. Nu inser jag ju samtidigt att vi går förbi min västamerikanska häggmispel. Saskatoon. Ibland talar man om blåbärsträd. Det är ju inte blåbär utan det är västamerikansk häggmispel. Men bären påminner ju lite, de är ju lite så här blåaktiga. Nu har jag sett såna som har mycket större bär än den här. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg om det var något speciellt med den här sorten, men den heter nog Saskatoon den här också. Men det jag har sett på annat håll så har varit mycket större bär. Vad ska jag hitta ett bra bär nu då? Det där ser väl ganska bra ut. Pyttelitet, men det är riktigt gott. Jag har ibland försökt hinna skörda. Det är som en buske eller ett litet träd. Det är som en buske den här för jag har inte stammat upp den. Men fåglarna brukar hinna före mig. Så jag brukar gå liksom och smaska på det här bara när jag går förbi. Alltså blåbärsnaglar kallar jag det här. Tur att det är kort säsong. Men vart var vi på väg? Vi var på väg till vildhallonen. Och dem har vi här. Det finns så mycket hallon. Alla är ju inte mogna. Som sagt, hallon mognar lite så här efterhand. Men se på det här. Alltså, så mycket hallon. Man vill ju plocka det här också. Man vill ju inte att det går till spillo liksom. Så har man inte trädgårdshallon så det är ju inget problem. Man kan ju ta sig ut i naturen och plocka vildhallon. Och hallon brukar ju växa på ställen där det nyligen varit kalhygge eller någonting sånt. Så att det är lätt att hitta. Och vill man inte, känner man sig otrygg när man är ensam i skogen eller någonstans där det inte är mycket folk. Om man är rädd för björnar och vargar och sånt. Då sjunger man. Det brukar jag göra om jag är ensam i skogen. Sjung så glatt. Sådär. Nu måste jag ta en liten paus här. Springa och mjölka getterna. Men sen så ska jag ännu plocka körsbär. Och nu är ju inte körsbär egentligen väl ett bär. Utan det är ju en frukt. Och det märkliga är att jag ska ta mig lite längre bort här så att jag kan visa vårt körsbärsträd. Eller högen med körsbärsträd. Här har vi vårt största körsbärsträd. Och det, jag vet inte vad det fick för fnatt här det här året. Men så här uselt ser det ut.
Och vi tänkte att okej, men vi bara sågar ner det här trädet för att det har liksom inte gett några bär annat än typ 1 år. Men sen började vi se att det finns ju en hel massa bär. Och där uppe i toppen finns det en hel massa bär. Sen har vi en annan där och jag har satt en stege där så att jag ska komma upp för att plocka. Och de här mognar ju också lite så gradvis, inte alla på en gång. Och sen hela det här diket, här är ett litet dike. Där bakom är en åker. Så de här stora träden här är ju mestadels körsbär. Det här är ett surkörsbär och det lagar en hel massa rotskott så att liksom hela dikesrenen är full med körsbärsträd och färre problem kan man ju ha. Och nu är det så att det finns alltså körsbär överallt. Överallt. Så jag ska också plocka körsbär. Och jag undrar bara vad det här kan bero på. Nu kan det ju finnas hur många olika skäl som helst till att vi har en massa körsbär i år. Men jag har också funderat på att beror det på mina bin. För visste du att när man har bin på sin gård eller någon närliggande gård. Bin flyger ju med en 2 kilometer stor radie för att pollinera. Och har du bin nära så kan du få 25% bättre skörd tack vare att du har bin som ser till att det blir en effektiv pollinering. Så jag undrar eftersom det här är andra sommaren som jag har dem här, att om det är tack vare mina små bin. Och det var egentligen främsta orsaken till att jag skaffade bin. För att jag ville få bättre pollinering. Sen får man ju också honung och det är ju bonus. Man kan få propolis och man kan få bivax. Extra bonus. Men i första hand så skaffade jag den för att få bättre pollinering. Och nu kan jag väl åtminstone påstå att jag har jättebra pollinering. Jag har också plockat vinbär igår. Och jag har bara så mycket vinbär. Röda vinbär, vita vinbär, svarta vinbär. Och jag har bara en buske av vita och en buske av röda och ändå är det mer än nog. Men nu ska jag springa och mjölka så jag får lite mer matcha latte imorgon också. Ses alldeles strax. Okej, 45 minutes later. Och jag är här och äter krusbär. Så gott. Jag älskar krusbär, de här gula eller gröna, vad man ska kalla det. De är så goda som delikatessbär, men jag har ingen aning om vad man ska göra med dem liksom sen. Så oftast blir det bara att jag lägger dem i frysen. Och där blir det. Men vi har bara en buske och den är ganska liten så kanske vi äter upp allt. Men nu ska jag upp på taket och hämta lite körsbär. Jag ska bara ta lite vita vinbär först. Det är ett sånt överflöd. Ett överflöd av allt just nu. Rätt så smidigt att vara här uppe på taket. Men man ser att största delen av körsbären är inte ännu mogna. Men det kommer en hel massa körsbär. Fantastiskt. Underbart. Det är som sagt ett överflöd av bär och frukt just nu.
Och mer kommer det ju. Det kommer ju äpplen, det kommer bara lite päron i mitt fall, men i alla fall. Och i skogen varje år den här tiden på året, när jag går ut i skogen och ser överflödet liksom, då tänker jag bara att det är fantastiskt. Det är ett sånt överflöd som erbjuds oss, men det är inte, vi uppskattar det inte alltid. Och det är inte alla som överhuvudtaget går ut i skogen. Jag tror att det var en uppskattning att i Finland så plockas cirka 10% av alla bär. Och resten liksom blir kvar i skogen. Så 90% blir kvar i skogen. Och när det gäller svamp, liksom ätlig svamp, matsvamp, så var det typ 2-5% som blir plockat. Och det är ju ingenting. Tänk vilket överflöd det finns. Det finns ett sånt överflöd. Om vi bara skulle ta det tillvara. Och sen finns det ännu det här som man odlar själv. Perenner, träd, buskar som man har planterat och inte behöver göra någonting, typ nästan någonting annat än skörda. Det är fantastiskt. Och sen tycker jag det är super extra fantastiskt att bin kan hjälpa till så mycket att man kan få 25% mer. När jag sitter här på taket och ser ner på vinbärsbuskarna och växthus och allt som jag har som växer här, så känner jag mig väldigt, väldigt välsignad. Det är jättemycket jobb när man ska samla in allt, men det är så otroligt givande och det är så tillfredsställande att allt det här finns. Så vi ska njuta av det. Vi ska njuta av den här bästa tiden på året, tycker jag. Ja, alla tider på året har sina fördelar, men det här är så bäst, tycker jag. För det är ett överflöd, man kan bara gå omkring på gården, mumsa i sig och veta att det finns mer än nog som man får till resten av året. Ja, vi hörs och ses, hej då!